Fredag den 20 juni på Mosebacke. På fredag eftermiddag försvinner molnen. Plötsligt skiner solen igen. Det ser ut att bli en fin kväll. Marie blir glad. Då ska hon gå upp på Mosebacke efter jobbet. Hon ska ta en kopp kaffe och sitta hela kvällen och vänta och hoppas på att Mårten ska komma dit. Det är hennes enda chans att träffa honom igen. Och hon vill träffa honom. Mårten bestämmer sig också för att gå på Mosebacke på kvällen eftersom vädret är så fint. Det är en bra orkester där. Det har han sett i tidningen. De spelar musik som han gillar. Om Marie är där, kanske med sin kille, då tänker Mårten gå därifrån med detsamma. Han vill inte träffa henne. Men han tror inte att hon kommer att vara där. Varför skulle hon gå dit med sin karl? Hon gillar ju inte att dansa heller. Det är nog ingen risk att hon kommer dit. Så funderar Mårten medan han gör sig i ordning hemma. Den här kvällen sjunger han inte i badrummet. Han är inte på särskilt gott humör. Men han ser fram emot att sitta och lyssna på bra musik. Det tycker han om. Det kan bli en ganska bra kväll i alla fall. Marie slutar klockan 7. Hon går ut i personalens toalettrum. Hon gör sig så fin hon kan. Ikväll kan hon inte köpa någon ny blus. Den hon har på sig får duga. Men hon borstar håret blankt. Hon sätter på lite mascara på ögonfransarna och lite läppstift på läpparna. Åh, det pirrar i Marie. Hon är full av förväntan och spänning när hon går upp för trapporna till Mosebacke. Hon hoppas, hoppas, hoppas att hon ska få träffa Mårten igen. Det är tidigt på kvällen. Klockan är bara 7:30. Musiken börjar först om en halvtimme. Det finns lediga bord fortfarande. Men ganska många människor har kommit redan, eftersom kvällen är så fin. Marie köper en kopp kaffe och en bulle. Hon sätter sig vid ett ledigt bord och börjar se sig omkring. Utsikten från terrassen är som vanligt underbar. Men ikväll ser hon den inte. Ikväll tittar hon bara efter Mårten. Klockan 8 börjar en orkester spela. De spelar mjuk jazzmusik. Marie gnolar med i musiken. Hon stampar takten lite lätt med ena foten. Och hon tittar och tittar efter Mårten. 7:50 kommer han. Hon känner igen honom direkt.
Han ser precis ut så som hon minns honom. Men han ser inte så glad ut som han gjorde förra fredagen. Hjärtat slår häftigt på Marie. Hon ser att Mårten ser sig omkring. Marie reser sig lite i stolen. Hon tänker vinka åt Mårten när han ser åt hennes håll. Men hon hinner inte vinka. Hon ser att Mårten får syn på henne. Hans ansikte blir hårt och han vänder sig om direkt och går. Han går mot utgången med snabba steg. Han tänker gå därifrån. Åh, han är alltså arg på henne. Han vill inte träffa henne. Det förstår hon. Men Marie har väntat och hoppats så mycket. Först sitter hon ett ögonblick alldeles stilla. Så besviken. Han gick. Men så bestämmer hon sig snabbt. Hon måste få förklara i alla fall. Hon måste få tala om varför hon inte kom. Han får tycka vad han vill sen. Hon bryr sig inte om ifall han tycker hon är larvig. Han kanske inte alls är intresserad av henne. Han kanske struntar i varför hon inte kom. Marie ska i alla fall tala med honom. Det ska hon. Hon reser sig och går efter honom mot utgången. Hon måste gå över en stor del av terrassen. Hon rör sig så fort hon kan. Men det är trångt nu. Det står fullt med människor överallt. Marie måste trängas för att komma fram. Det går inte så fort som hon vill. Hon kommer till slut fram till trappan vid utgången. Hon springer ner för trappan och kommer ut på torget. Hon kan inte se honom. Han har hunnit försvinna. Hon vet inte åt vilket håll han har gått. Han har nog gått mot slussen, tänker hon. Hon springer åt det hållet. Hon kommer fram till trappan som går ner till slussen. Där ser hon honom. Han har hunnit en bra bit ner för trappan. Mårten! Ropar hon. Mårten, vänta! Han stannar inte. Han fortsätter ner för trappan. Marie vet inte om han hör henne. Han kanske bara låtsas att han inte hör. Marie bryr sig inte om att andra människor tittar på henne. Hon bryr sig inte om något annat än Mårten. Just. Hon ropar igen högre. Mårten, snälla, stanna! Och nu stannar Mårten i trappan. Han vänder sig om mot henne. Men han ler inte mot henne. Han ser arg ut. Han ser irriterad ut. Han visar henne tydligt med sitt uttryck i ansiktet och med sitt sätt att stå att han inte alls vill prata med henne.
Marie känner hur hon tappar modet. Det känns fel nu. Men hon går i alla fall ner för trappan tills hon kommer trappsteget ovanför hans. Där stannar hon.